Tjuvarnas kyl. Och Mysteriet på Greveholm. Och Barna... Barna Hedenhös, Mysteriet på Greveholm och Tjuvarnas jul. Ja, mitt minne är liksom inte det bästa på namn, men jag kommer ihåg liksom moment som den där ballongen. Flygballongen typ, och den där professorn. Han sa hela tiden milda makaroner. Mummer och makaroner. Och sen var det någon där de åker tillbaka i tiden. Det är ju 1000 år till julafton. Kanske, men jag kommer bara ihåg att det var så stenåldern. Ja, Barna Hedenhös. Okay, ja, det är Barna Hedenhös. Den är jättebra, den är familjen. Men Barna Hedenhös, det är min barndom. Och så måste jag på Greveholm och Tjuvarnas jul också. Alltså de är jättebra.